Jag upptäckte Cinemantrix genom en kollega som tipsade mig. Jag har bland annat gått filmskådespelarteknik för Lukas. Jag upplevde kursen väldigt positiv och givande för att jag fick liksom öva min färdighet framför kameran. Jag har också gått att skriva för tv-serier för Johanna Ginsmark. Det var väldigt givande och inspirerande den kursen. Dels för att man fick en större förståelse för det här skapandet av tv-serier. Som jag även tror att man kan ha erfarenhet om man jobbar som skådespelare. Cinemantrix-kurser är jättebra. Alltså det är pedagogiskt. Man får öva sin yrkeskunnighet. Bland annat det här med textbearbetning, men också leva mig in i rollen. Känna liksom att jag är den personen. Att jag spelar inte. Alltså som skådespelare behöver man ju hela tiden träning om man inte är på set själv. Så att det här är en väldigt bra tillfälle att gå en kurs. Men jag vill varmt rekommendera Cinemantrix-kurser. De är värda att gå.